Hej och hjärtligt välkomna till Teknikerna kan. Jag heter Peter Esse och när jag recenserade Google Nest Audio här om sistone så fick jag frågan hur den lät jämföras med framförallt Sonos One. En fråga som jag var kanske ganska beredd på egentligen. Det brukar vara så. Detta är någon form av referenshögtalare. Men jag var ju på annan ort när jag gjorde den här recensionen. Kanske ni undrar varför det är alltid den här låten Lucid Dreaming av en artist eller grupp eller någonting som heter Velee. V-E-L-E-E. Och det är för att detta är den enda låten från Epidemic Music som står för väldigt mycket av musiken på YouTube. Som jag även har i Spotify. Men när jag har provat de här högtalarna så har jag naturligtvis lyssnat igenom fler låtar än så. Och då var ju alltså frågan, hur låter Google Nest Audio mot Sonos One? Och mitt svar på den frågan var väl att ja, men den kostar ju dubbelt så mycket. Så att det är inte så konstigt att den borde låta betydligt bättre. Så jag har liksom kört igenom här nu. Sätter igång låten igen här. Och via Spotify Connect så byter jag då från Google Nest Audio till Sonos One. Men innan vi fortsätter så blir det lite reklam. Har du problem med ditt smarta hem, ditt nätverk eller kanske bara att skrivaren inte vill skriva ut? Då är getgeek.se tjänsten för dig. Där kan du enkelt fylla i vad du behöver hjälp med, när du är tillgänglig och om du vill ha hjälp på distans eller besök i hemmet. Från 399 kronor efter rutavdrag. 1200 kronor Nest Audio, 2500 ungefär Sonos One. Ja, vad ska jag säga? Det är inte samma universum. Totalt helt olika syften med de här. Jag jämförde ju den här med någon form av en bra köksradio. Kanske till och med 2 sådana här stereokopplade i vardagsrummet så är man hemma. Men jag lyssnade på den här så det går liksom inte att prata om dem i samma mening. Det är ju ett hån mot Sonos One. Här har vi ju bas, här har vi ju klart ljud. Jämfört med de här 2 så är det bara grötigt med den här. Den blir omkörd och det yttersta. Har jag liksom gjort mig tydlig nog här, ni som funderade på mellan de här 2? Nej. Men det jag tycker är intressant är ju att jämföra den här 1200 kronors eller 1150 kronors högtalaren mot den här IKEA IKEA Symfonisk. Och så om vi då sätter igång provlyssna lite här. Notera nu att jag sitter bakom högtalaren. Jag har givetvis liksom provat de här off-cam ett tag. Så ni får ta mina ord mer än hur jag sitter. Ja, vi spelar lite på den. Höja det tror jag. Så byter vi till bokhyllan. Och om det var helt löjligt att jämföra den här med Sonos One så ska jag faktiskt säga, och det här förvånar mig så oerhört, för jag liksom, av mitt minne så jämförde jag den med den här. Den här kostar ju 995 så den är billigare. Men den här, det är faktiskt mer likt denna och Sonos One. De har mer gemensamt än vad den har. Även i jämförelse med Nest Audio och Symfonisk bokhyllan här så är denna betydligt bättre. Betydligt. Så att om det handlar om budget bara kontra ljud och sen givet då att du vill vara en del av Sonos ekosystem, ja men då är det ju den här. Utseendemässigt så vinner ju den här flera gånger om. Jag skulle säga att den vinner ju även mot den. Så där har vi svaret på den. Handlar det om ljud för en rimlig peng, då är det Sonos One. Handlar det om ljud för en exceptionellt rimlig peng men som inte riktigt låter lika bra som denna, då är det ju Symfonisk här från IKEA.
Och handlade om att vara en del av Googles ekosystem med en hyfsat billig högtalare som passar in väldigt, väldigt bra i hemmet. Då är det fortfarande Google Nest Audio. Och med det så tackar jag för mig. Hoppas du tyckte det här var intressant. Glöm inte att prenumerera för fler videos. Och häng med i bubblan.teknikveckan.se för att fortsätta diskussionen. Ha det gott. Hej!